videoblogg då. Vad ska vi prata om? Alltså, vi är mamma då, va? Alltså, jag är så bakfull. Shit, vad ska man prata om? Igår var jag ute och festa. Det var jag med. Jag var jättefull. Det var jag med. Minst 12 öl. Och plus Malibu. Och så, nej just det, för du drack ju 6. Ja. Men nästan då. Ja, men det låter samma sak som nej, det är inte. Ja, men det är klart det är. Nej, men det är det inte. Nej, men sluta, gud vad det är löjligt alltså. Nej, men det är det inte med på det här alltså. Nej, alltså shit. Alltså, och så idag ska jag gå på bio med min lilla kusin. Vet du vad jag ska idag? Nej. Nej, du vet inte, jag är helt planerad. Nej. Men jag ska nog ut och springa. Det är en enorm plan. Nej, enorm plan alltså. Hela fem varv. Ja, hela fem varv. Vi kommer inte behöva springa till 2029003. Nej. Eller hur? Ja. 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 Vad gjorde du igår då? Dagen? Alltså, ställe. Ja, fast det ser lika fjämt ut nu. Jag vet inte vad jag gjort längre, typ. Och så var jag på värst öl. Vet du? Jag höll på att inte få ölarna. Varför då? Nej, för att jag ska få mina pengar. Blev det inte mina pengar? Men så fick jag mina pengar sen. Och så var jag hemma hos Seb också. Var hemma hos Negerpetter. På dagen. Vad gjorde ni? Vi stod och lekte med hans nya telefon. Uh-huh. Och så visade han med, alltså den där hemska alltså. Det var en kärring som tappar sin unge framför tåg. Va? Ja! Helt sanslöst alltså. Vadå? Nej men vadå? Hon satt upp på brången va? Och så tappade barnen. Igår? Nej, igår, förra veckan. Och så kom tåget. Men alltså ungen var för liten och platt för att den skulle... alltså, det var så hemskt alltså. Hon kan inte lägga barnet framför tåget. Jo, seriöst alltså. Nej, men... Och ungen klarade sig mirakulöst med bara en bula. En bula. Gud vad coolt alltså. Så den här ungen, du vet, såhär att du vill snacka om änglakt alltså. Alltså helt klart, helt sönderklart! Ska inte vi också ta extra ställa fram på tåget? Ska jag också ha lite änglakt? Ska jag också? Nej, jag tror inte det. Jag är nog för tjock för det alltså. Nej, men jag måste minst gå ner 40 kilo till alltså. Nej, men du kan ju ha änglakt även om du är tjock. Man kan ju vara jättefet. Och så har man änglakt. Som vad då? Som att min mage skulle stoppa hela tåget då? Ja. Alltså gud. Ja, men jag ska nog testa det tror jag. Vad säger du mamma? Ska jag testa det? Mamma bara nickar. Ja, därför menar hon att vi har änglavakt så vi kan göra det. Ja, jag ska göra som tåget redan. Fast måste du gå upp jättemycket. Typ sådär 70 kilo. Ja, men vadå? Jag vill ju bli modell när jag blir stor. Ja, men det kan ju du. Men det finns ju en feta modeller. Vadå fet? Alltså, jo men jag funderar på att bli såhär manlig. Nej, men alltså du ser ju bli modell va? Och det finns en jättefeta som väger 150 kilo som är modeller. Så det är sådana som ligger på så här smala män som är sin typ och sticker och det tycker de är upphetsade. Och så tar de kort och sådana grejer. Okej. Men det måste du gå upp först jättemycket. Och ska jag ställa för tåget som är inne.